inte att jag glömt alla serveringsfaten. Åh, det gjorde jag. Jag glömde helt bort dem. Av alla hemska saker som kunde hända så är det här det allra värsta möjliga. Varför? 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 Vad? Ni förväntade er väl inte att jag skulle lägga mig på gräset? Mår du bra, Raring? Nej! Jag mår inte bra! Det är bara hemskt. Ja. Helt enkelt fruktansvärt. Ja. Det är det mest hemska jag någonsin varit med om. Och jag behöver verkligen, verkligen er hjälp nu. Ja. Mitt brev till prinsessan Celestia är försenat. Och jag har inte lärt mig någonting om vänskap alls. Och tack och lov. Jag trodde något hemskt hade hänt. Något hemskt har hänt! Om jag inte lämnar in brevet i tid, jag tar dig! Tar dig! Inget illa menat, Sockertopp, men det verkar som någon pony blir stressad över ingenting. Det här är ingenting. Det här är allting! Jag behöver hjälp med att hitta en pony med ett vänskapsproblem innan solnedgången! Hela mitt liv hänger på det! Kom hit nu, sätta ner och sluta stressa över små saker. Wow, jag har aldrig sett Twilight så upprörd förut. Vilken drama queen. Relativt talat, förstås. Klockan tickar, Twilight. Klockan tickar! Håll det samman nu. Om jag inte kan hitta ett vänskapsproblem, då skapa ett vänskapsproblem!